Como me él solo. Du vill inte borde ta. Filmar du nu eller? Du filmar mycket du. Vad var du så nu? I'm sexy. I'm so sexy for my body. Det är dubbelfilmning ju. Vad var du så nu? Åh fy fan. Va? Snacka om folkfilm. Ja, han gör det ju så. Thank you.